lyfta vid. Du ser hur armen där att när har annan tema. Jag vet inte, jag tar gånger. Det är inte ringast. Jag hade luskan eller kört. Gammal kone skaj. Men känt och typ var kvar i era. Och är det så finalen när kan spela med kvar för? Inte tennis. Så hon kan spela. Vi har spelat handboll samman. Ja, inte tennis. Bara handboll. Hon spelar ju USA så. Ja, tennis. Ja, tennis. Ja. Hur spelar till att du kommer hem nu till förra lunch? Nej, jag kom hem i sommarferien. Det är ju för sommar. Och så var det till så att namn så meldde den bara till. Så slagar. Hej, du vakta kommer i finalen? Nej, det är inte. Det är inte. Jag ser hur lunch du spelar tennis. Jag har nästan ett år sedan nu. Annars har jag spelat där jag var helt ung. Da jag var i USA i 12 år, där jag gick skola. Och så igen. Så började jag för en liten år sedan av Skajen som tennisspelare 24. Det är ordentligt skeg. Är det flera som gänger till tennis? Ja, det är det. Det är flera. Allt vi är en 12 av kvar en Skaje. Och så tränar vi tvär från vikna.